och sen har och trea på Norrgren för två år sedan och tog brons även på ungdoms-VM 2011. Men i fjol vann han junior-EM. Förlåt, han var trea på junior-EM i fjol när Omregi var femma. Men nu tillhör hon favoriterna här. Riktigt bra start på Britten, men sen kommer Belosian som sliter åt sig övertaget mot det är Marcus Mason som ligger tvåa. Men nu ska vi se vad blir tiden för Belosian. 13.00, vi har ett nytt juniorvärldsrekord, godkänd vind. Och han slår ju med 1/1200 här. Vi ska se vad den officiella tiden är. Vilket lopp av Wilhelm Belosian. Det låg i luften det där rekordet. Omregi är med de första tre häckarna, men sen är han på några men och tappar mark. Även Belosian är på några häckar, men han störs inte alls av det. Silvret till Jamaicas Mason och frågan vad han får för tid. Riktigt bra tid måste det bli även på Mason. Vad blir då den officiella segertiden? 12.99 lyder det nya juniorvärldsrekordet på. 12.99. Det andra...